Det händer massor i år i Töreboda, både i Visthuset och i, på Krubb och i Vassbacken. Tre olika midsommarfirenden har vi också till godo här. Både i Fredsberg och på campingen och i Vassbacken erbjuds midsommarfirande. Så ryck tag i sommaren och gör allt för att få den att blomma.